Hjärtligt välkommen till att vara med oss ännu en kväll med livesändning ifrån Trosgnistan i Hälsingland. Vi tror vi ska få en fantastisk trevlig tv-kväll här i kväll. Det är ju lite av en utmaning för oss att liksom rigga upp Betelkyrkan i Runemo och göra om kyrkan till en tv-studio, vilket vi gör varje gång som vi har då en sån här livesändning. Men teknikerna är på plats, gästerna är på plats och vi som programledare är här med också Elinor med ett sångteam som kommer att sjunga här. Och gästerna här ikväll, det är Birger Skoglund som har tagit sig upp ända ifrån Örebro. Och sedan så har vi en ung pastor som har också en spännande berättelse som heter Kevin David ifrån Gävle. Men allra först så ska vi över till musikdelen här och så får Elinor med team ta oss med i någon sång. Varsågod. Lita på ditt ord och på
Ja, vilket härligt sångteam. Fantastiskt. Med Elinor och Erik och vid pianot Kristina. Vi ska få lyssna en hel del till dem här ikväll. Ja, det är ju så att i våra program här så brukar vi alltid ha en ruta om Israel. Ibland har jag haft en mini-predikan om det, berättat någonting, och ibland har vi suttit här och berättat. Det är ju så här, David, att på hösten så firas det tre stora högtider i Israel. Och förra gången vi var i direktsändning, det var 18 september. Och då var det det judiska nyåret. David, kommer du ihåg vad det heter, det judiska nyåret? Du sa ju det förra gången, men jag tror jag glömt bort det. Ja, du har ju så mycket bibelfrågor också, men det är inte alltid så lätt. Nej. Men det är Rosh Hashanah. Ja. Och då säger man Shana Tova. Shana Tova. Ja, just det. Och då hade vi ju en tallrik här med lite saker som honung och honung och äpple och egentligen skulle man ha ett fiskhuvud också, men det var lite olika saker. Men så 10 dagar efter Rosh Hashanah så kommer då deras, ja, de sägs den heligaste dagen i kalendern. Kommer du ihåg vad den heter? Yom Kippur. Ja, Yom Kippur. Försoningsdagen. Försoningsdagen. Vad var det som hände då? Ja, det var ju så att översteprästen gick in med försoningsoffret. Just det. I det allra heligaste. Nej, det allra heligaste. Bara en gång om året. Och nu har vi ju ingen tallrik här, men vad skulle man ha på tallriken egentligen när det är Yom Kippur? Ja du Göran, det borde väl, jag har ju faktiskt varit i Israel när de hade Yom Kippur och då var det besvärligt med maten. Ja, det fanns ju nästan ingen mat, så det borde väl vara en tom tallrik då. Ja, en tom tallrik, alltså vi har ingen tallrik här ikväll. Nu är det ju så att det var 27 september som de firade, men är man i Israel då, va? Då får man förbereda gruppen att det här är en fastedag. Restauranger stängda, banker stängda, allt är stängt. Trafiken, inga taxibilar, allt är stängt. För hela Israel går in i en slags bön och fasta vid den här. Fastän det är också ett sekulariserat land, så även sekulariserade judar, de går till synagogan. Det är ganska otroligt. Du vet, när jag var där, min fru och jag, vi hade lite semester just under tiden. Vi hade hyrt en bil. Jaha. Och vi tänkte att, men vi kan väl åka ut med den där. Men då sa de, det gör inte det. Nej. För det finns ortodoxa judar som kan bli jättearga. Du kan få en sten rätt i inrutan. Så vi fick vila den dagen. Jag tror inte ens att polerna var öppna på hotellet. Nej, just det. Nej, så är det. Men till havet kan man gå. Mm. Men man känner lite av den där andakten som lägger sig över landet. Men sen då, efter det då, så kommer då den stora lövhyddohögtiden. Och då är det ju också kristna ambassaden har en stor Jerusalemmarsch som, ja, det är kommunen Jerusalem, det är tiotusentals ifrån hela världen. Men inte i år. På grund av corona. På grund av corona. Och du vet, när de vid Rosh Hashanah säger så här att Shana Tova, det innebär vi önskar det ett sött år. Men idag, det var så problematiskt. Allt var nedstängt. Så de sa att vi lägger inte ribban där vi önskar ett sött år. Vi sänker ribban lite, om det bara kunde bli ett vanligt år. Ja, så är det. Den här bönesjalen, Den används ju väldigt mycket vid den här tiden. Man står vid västra muren, man ber. Och det här talas om i tredje Moseboken. Att det ska vara tofsa på dina kläder. Och de ska ha 5 knutar och 8 trådar. Den här tråden här, den heter på hebreiska tzitzi. Ja. Och den har talvärdet 600. Och så är det 8 trådar av 5 knutar. Det blir 613. Vad tror du de tänker på när de hör 613?
Nu ställer du ju mig mot väggen här och överraskar mig, men ja, jag tycker att det här är väldigt intressant, för det är ju en påminnelse naturligtvis. Jajamän. Om att de inte ska glömma saker och ting. Va? Ja, och den här blodsjuka kvinnan som sträckte ut sin hand, jajamän, och rörde vid Jesu, ja, mantel. Det var säkert en av de där tofsarna, ja, visst, vet som du, hon tog tag i, och hon grep tag i löftena, amen, som Gud hade gett. Ja visst, mm, för att alla löften har fått sitt ja och sitt amen genom. Och jag läste nu en bok att, nu kommer jag inte ihåg siffran exakt, men det är någon som har räknat ut att det finns ungefär 7500 löften, mm, i Bibeln som Gud har gett. Och alla löften har i Jesus Kristus fått ett ja och i amen. Amen. Kan du säga amen på det? Amen! Amen. Men det här med 613, det är faktiskt så att om vi skulle läsa riktigt noga i Moseböckerna, så finns det 613 bud och påbud. Det är ju deras lagbok. Så man tänker, åh vad många bud på, ja, men hur många finns det inte i vår lagbok? Men många ortodoxa judar kan de här buden och påbud. Men det kan inte jag. Nej, du kan något. Ja, de 10 budorden. Ja. Även om man inte kan räkna dem exakt, mm, i rätt riktning. Va? Men David, fantastiskt här. Vi ska ha, du har många bibelfrågor. Mm. Och det ska bli så spännande. Vad har du för priser på det? Kanske du tar senare. Ja, jag kan ta det lite senare. Ja, just det. Men vi ska också säga det att i slutet av de här programmen, mm, så då ber ju vi för folk. Mm. Vi ber för bönämnen som kommer in. Hur ska de göra nu om de vill skicka in ett bönämne? Ja, de kan ju ringa in, men jättegärna tar vi emot ett bönämne på mejlen. Och det är en väldigt lätt mejladress. För det är b@trosgnistan.se. Då får vi in bönämnena direkt här. Då ser vi dem i våra läsplattor. Ser vi, och vi kommer ta en del av bönämnena nu och bedja för slutet av programmet. Men vi kan ju inte ta och be för alla bönämnen. Vi brukar skriva ut alla bönämnena. Vi lägger det i en speciell låda, tar fram det en gång i veckan åtminstone. Och så lägger vi händerna på varje bönämne. Och så ber vi till Gud om ett gudomligt ingripande, så att jättegärna, du som är med och lyssnar och tittar på programmet ikväll, redan nu skicka in ditt bönämne b@trosgnistan.se, eller också så kan du ringa på det nummer som finns på skärmen här. Just det, och det är ju inte bed, B-E-D, utan det är två bokstäver. B-E. Ja, underbart. Och ni ser ju också här på skärmen telefonnumret som ni ska ringa. Och ni har också ett Swiss-nummer till kanal 10 där ni kan vara med och hjälpa till och välsigna den här kanalen, som är en sån otrolig evangelist, kan vi ju säga, som når ut i Sverige mer än kanske något annat medel idag. Mm. Jag skulle kunna tycka så här, att egentligen varje församling i Sverige, vi vet hur svårt det är att nå ut, skulle vara med och stötta kanal 10. Ja, just det. För det här är församlingarnas utsträckta hand för att nå ut med evangelium om Jesus Kristus utanför kyrkdörrarna. Ja, just det. Och det är ju där vi vill nå också. Amen. Amen. David, du ska alldeles strax få gå upp och ta någonting om bibelfrågor. Mm. Och den första bibelfrågan. Men jag ska flytta mig här till sångteamet. Så jag ska fråga lite så vi får en presentation här utav sångerskan här ikväll. Då ska vi se om jag försvinner i bild en stund. Då har jag med mig bönesjalen här. Jajamensan. Då står jag här nu tillsammans med, vad heter du? Elinor Ask heter jag. Elinor Ask heter du. Och du är sångerskan med ditt team här ikväll. Jajamän, jag har ett starkt team. Kristina Norevi vid pianot och min man Erik Ask. Ja, riktigt toppat laget här. Ja, verkligen. Ja, men du är ju, det hör vi ju på dialekten lika som mig då, va? Ja. Att jag är ju inte infödd Hälsingland. Men du kanske tycker att jag har hälsingedialekt nu? Nej, det tycker jag inte. Nej. Nej, det har jag inte. Men det har inte du heller. Nej. Kommer du ifrån? Ja, jag är född i Trollhättan, uppvuxen där. Flyttade som när jag blev 12 år, flyttade till Norrköping. Ja. Och därifrån var det lite olika ställen, men här, därifrån sen hit upp. Hur kom det att du flyttade hit då? Ja, det är en bra fråga faktiskt. Jag träffade min man faktiskt på Crossnet
Det fanns en kristen internetsajt. Ja, ingen dejtingsajt. Vi började prata och hittade gemensamma vänner och gemensam humor, gemensamma intressen och värderingar. Och vad härligt. På den vägen är det. Och nu har ni varit gifta ett tag och ni har tre barn. Jajamän, den senaste är 5 månader bara. När började du sjunga? Du, som barn. Mamma har berättat att jag låg i sängen och sjöng från tidig ålder. Men sen, och var med i barnkör i Trollhättan och i Norrköping. Men sen i lovsången så kom jag med in i 16-årsåldern och började leda i Norrköping. Och gör det även här. För några år sedan, Elinor, då så var ju du med i körslaget. Yes. Ja, för Bollnäs. För Bollnäs, ja. Med Hanna Hedlund. Hur var det? Det var otroligt spännande. Det var bara ett halvår efter jag flyttat upp hit från Norrköping och inte kände någon. Där kom jag med och det var otroligt spännande. Det var en intensiv månad av direktsändningar, men även några månader innan med intensivt arbete inför. Så det var inte mycket jag och Erik träffades då under den perioden, utan det var fullt fokus på det. Men hur gick det då? Vi vann. Ni vann! Fantastiskt, vad bra. Ja, nu ska vi gå över till David här som ska ta lite om bibelfrågan innan ni sjunger något mer här. Ja, det är faktiskt så att det är många som har hört av sig och tycker att det är trevligt med de här bibelfrågorna. Vi tänkte väl kanske inte att vi skulle ha det i varje program, men eftersom det har blivit uppskattat så har vi tagit det i varje program. Och det var någon som hörde av sig och sa att lyssna inte på din bror Göran som säger att du tar så lätta bibelfrågor. För det kanske är lätt för honom, men för oss vanliga människor så är det inte alltid så lätta frågor. Så att vi varierar lite, jag vet inte idag, kanske det kan bli lite svåra frågor. Förra gången så hade vi ju lite speciella frågor om kvinnor i Bibeln. Och vi hade också kontakt med en utav dem som hade svarat rätt. Vi glömde faktiskt att nämna namnen på de andra som hade svarat rätt förra gången, men de fick sitt paket också med vinster. Ikväll så har jag med mig fina vinster. Bland annat är det en MP3-skiva med Israel, och den tror jag också att du har Hilding Fagerberg och Levi Petrus på, Göran. Jättefina, det är väl 4-5 predikningar som du har på den här skivan. Sen så har vi från Stefan Järnesand, så har vi hans CD-skiva En ny ton från himlen. Den får ni samtidigt då som ni får de andra grejerna. B. Skoglund som är med här ikväll, han har en bok som heter Ditt nya liv med Jesus. Den får du också. En speciell CD-skiva som är oerhört omtyckt och populär. Den är gjord här i Betelkyrkan och den heter Låt din härlighet falla. Den får du också. Och sedan på toppen av allt, vännen Karl-Erik Appelfelts livshistoria. Gringo, stick hem. Karl-Erik Appelfelt miste nyligen sin fru. Hans livsberättelse är en av de mest dramatiska. Jag grät när jag läste den här boken och också gladde mig av tacksamhet för vad Gud kunde göra. Så det är lite av vinsterna. Nu ska vi inte ta längre tid med det, men ikväll kommer bibelfrågan att röra sig om Jesu lärjunga. Och jag ska inte ställa min bror Göran mot väggen här att han behöver räkna upp alla lärjungarna på en enaste gång. Men de var ju, hur många Göran? 12 stycken lärjungar. Och det är så här att vi vet ju inte hur detaljerna om varje lärjunge. Utan en del vet vi en del om, vi vet inte riktigt hur gamla de var. Vi vet inte om de var gifta eller om de var ungkarlar. Men Petrus kan vi med all säkerhet säga att han var gift. Och nu är min första bibelfråga, hur kan jag vara så säker på att lärjungen aposteln Petrus var gift? Det är frågan här ikväll. Det finns faktiskt ett par svar man skulle kunna ge på den, men det går bra med vilket som, men det finns ett ganska lätt svar. Så att, tänk över den frågan. Vi vet att Petrus,
han var gift och hur kan vi vara så säkra på det? Det är den första frågan. Och hur ska de skicka in sitt svar? Ja, det kommer väl ett sms-nummer här på skärmen. Och vi kan bara ta emot sms. Vi kan tyvärr inte ta emot några samtal på det här numret. Så vill du vara med på bibelfrågan och bli förhoppningsvis en av vinnarna, så skicka in på sms ditt svar på första frågan, och du kan svara på alla de tre frågorna. Kommer två spännande frågor sedan också som rör sig kring Jesu lärjunga. Tack så mycket. Jaha, då så är det faktiskt dags för nästa programpunkt här, och det är Eleanor Ask som ska sjunga. Du känner, jag kan höra ditt rop på hjälp. Se på mig, känn den kärlek jag har. Jag vill bära dig. Kom till mig, du som bär på tunga bördor. Som finns kvar. Se på mig, låt mig tända din eld. Stanna nära mig. Så kom till mig, du som bär på tunga bördor. Ikväll har jag fått förmånen att få dela några tankar, några få minuter i det här programmet som vi har ifrån vår Betelkyrka i Runemo, Trosgnistans mission. Det är tre ord som jag speciellt har tänkt att betona i det som blir min lilla appell just nu. Det är ordet kämpat, bevarat
och avslutat. När jag för ett antal år sedan besökte Kenya och hamnade i slummen i Nairobi och blev överfallen av ett gäng banditer, beväpnade banditer, och fick pistolen tryckt emot mitt huvud, så var det några saker som slog mig under de där dramatiska minuterna när jag förstod och var helt övertygad om att nu kommer mitt liv att snart ändas. Det är märkligt egentligen vad många tankar som far igenom ens huvud under sådana där dramatiska stunder när man är helt övertygad att man har kommit till livets slutpunkt. När pistolen riktades emot mitt huvud och jag hörde skotten smälla lite runt omkring mig, så trots allt så kände jag en sån frid och tacksamhet över ett liv i tjänst i Guds rike. Märkligt vad mycket man hinner tänka under såna här omständigheter. Vid det här väpnade rånet så var jag alltså helt övertygad om, nu är jag strax över gränsen. Det första som slog mig, det var: mamma, vi möts nu. Hon hade alldeles innan jag var med om överfallet gått över gränsen och vi hade haft begravningen. Mamma, snart ses vi i himlen. Jag kände alltså friden och tacksamheten i mitt hjärta. Det fanns faktiskt inte minsta tvivel när jag stod där och tittade in i pistolmynningen att jag inte skulle få möta min mästare och frälsare. Jag var övertygad om, nu är jag strax i himlen. Men naturligtvis kämpade jag för att få leva. På något märkligt sätt så kände jag att jag drogs åt båda hållen. Självklart traumatiserad, uppskärrad, vädjade jag för mitt liv. Paulus, när han skriver i sitt brev till Timoteus, andra Timoteusbrevet, det andra kapitlet, den fjärde till sjätte versen, eller andra Timoteus, fjärde kapitel, sjätte till åttonde versen, så säger Paulus så här: själv offras jag redan så som ett dryckoffre, och tiden är inne för mitt uppbrott. Jag har kämpat den goda kampen, jag har fullbordat mitt lopp och jag har bevarat tron. Nu väntar mig rättfärdighetens segerkrans. Den skall Herren, den rättfärdige domaren, ge mig på den dagen, och inte bara mig utan alla som älskar hans ankomst. Paulus visste att hans uppbrott var nära förestående. Kejsare Nero har blivit allt mer desperat, och all hans hat och all hans ondska vänds nu emot de kristna. De beskylls för allt ont och nu är kejsarens tålamod slut. Paulus flyttas ifrån det som vi förstår är en slags husarrest i Rom till fängelsehålan och slås i bojor. Men tron höll också för Paulus i livets svåraste stund. Jag har bevarat tron, säger Paulus. Paulus hade under sin livstid gjort många resor och lidit skeppsbrott. Men hans tro led aldrig skeppsbrott. Paulus uttrycker: segerkransen vänta. En övertygelse om att han som är med vid staten, han hoppar inte av i farten. Jag vill vända mig ikväll till dig som kanske i livets stormar har lett lidit skeppsbrott i tron. När regalskeppet Vasa den 10 augusti 1628 lämnade Stockholms hamn, stod Sveriges högmod på första plats. Kung Gustav den andre Adolf ville överträffa alla och allt. Men det saknades
tillräcklig ballast i skeppet. Den gick för grunt i vattnet och strax byttes Sveriges och kungens högmod ut mot missmod och förtvivlan, och många dog, men flera räddades. Ikväll i vårt tv-program kastas frälsningskransen ut till dig. De kanske har gått på grund eller kantrat i livet. Jesus vill lyfta upp dig på säker mark. Sverige, Sverige, Gud har också sett ditt högmod. Detta land som bär korset i sin flagga har tyvärr många gånger glömt bort dess kraft. August Strindbergs liv, det var ett liv i synd, det vet vi. Men på gravstenen så ville han ha med: du kors, min enda frälsning eller min enda räddning. Visst är det märkligt hur man i vårt älskade land Sverige undviker bland politiker och ledande det som är grunden för vårt land, vår kristna tro. I Bollnäs kommun under förra julen inbjöd Svenska kyrkan alla skolbarnen till ett julspel. För man tyckte det var viktigt att barnen skulle få med sig julens berättelse om hur Jesus Kristus föddes in i världen. Men ledningen för skolan och skolorna, de sa nej. Det blev debatt i tidningen och vi hade några frimodiga kristna som gick emot det här beslutet. Märkligt att man vill hindra barnen för att höra berättelsen om Jesus. Mitt äldsta barnbarn, han går på en förskola i Bollnäs. Där hade man Pridevecka. Nu var han sjuk just den veckan, men han kom tillbaka så sa de: det var så många som var sjuka så vi tar en vecka till med Pride i centrum. Ja, sedan så fick de besked om att du blev det yoga på programmet också. När min måg talade med läraren och sa: vet ni faktiskt om att yoga har sin grund i hinduismen? Då hade man aldrig hört talas om det. Visst är det väl märkligt att julspelen, Jesu födelse, det hindrar man barnen från att vara med om. Men att vara med om Pridevecka eller vara med på yogaövningar, det är helt okej, tycker man. Talet om korset, säger Paulus, det är en dårskap för världen. Men det är Guds kraft till frälsning. Det sägs ett ordspråk: snus är snus om än i gyllne doser. Synd är synd, även om man försöker ändra begreppen och kalla det för brustenhet och svaghet. Jesus står för frälsningen. Idag är frälsningens dag. Välkommen till Jesus, Guds son. Han tar emot oss alla som vill ge honom vår bekännelse. Var med och lyssna till hela vårt program. Vi har världens bästa budskap och vi har världens bästa frälsare, Jesus Kristus. Nu över till Elinor, Henrik och Erik som ska sjunga för oss. Varsågod. Standing in
The dark of night will not overtake me. I am pressing into you. Till våra nya tittare ikväll så vill jag säga att det här är ett program ifrån Trosgnistan, sänds ifrån Betelkyrkan i Runemo som är basen för Trosgnistans mission. Vi har en fantastisk stämning här i Runemo ikväll och det är så roligt att få vara med och nå ut till er runt om i Sverige och i grannländerna. Vi är mycket tacksamma till Kanal 10 som ger oss den här möjligheten och den här öppenheten. Kanal 10, det är vår förlängda arm ut till människor i Sverige. För evangelisation, för mission, för väldigt mycket utav det som behöver serveras i media. Det står Kanal 10 för. Så att stöd gärna den kanalen. Nu till bibelfrågan, den andra bibelfrågan som har att göra med Jesu lärjungar. Och den första frågan, den hade ju att göra med hur vi kan vara så säkra på att lärjungen Petrus var gift. Det finns bibelställen för det. Och det finns också, ja, det går att svara på två sätt. Men jag hoppas att du tänker till lite extra. Vi vet att Petrus var gift och hur kan vi vara så säkra på det? Den andra frågan som jag kommer till nu, det är en väldigt speciell lärjunge. Jesus möter honom. Han sitter under ett fikonträd. Och Jesus säger om den här lärjungen att den är en sann israelit i vilken icke finnes något svek. Nu är det så att bland Jesu 12 apostlar så finns inte hans namn med, men han finns med, tror man, under ett annat namn. Så att jag vill egentligen ha det namnet som finns med i den texten när Jesus säger
Den är en sann israelit i vilken icke finnes något svek. Och de flesta teologerna, de är övertygade om att han finns med bland apostlarna, men där under ett annat namn. Så skicka in ditt svar på sms. Det står på skärmen och det går alldeles utmärkt att svara med ett sms. Vi kan tyvärr inte ta emot några samtal på det här, utan du måste faktiskt kunna skicka sms. Så ska vi sedan dra en vinnare, och det är 5 stycken fina priser som jag presenterade tidigare som kommer att skickas till, ja, en för varje fråga, så det blir 3 vinnare ikväll. Och vi ska försöka ringa upp någon här utav vinnarna på bibelfrågan. Men nu över till pojkarna i soffan eller i stolarna här, Göran och Kevin. Tack så mycket. Tack så mycket för det. Och som sagt var, här har jag då med mig nu Kevin David ifrån Gävle. Hur uttalar man Kevin? Är det rätt så? Ja, Kevin David. Så ja, efternamnet Kevin. Är lite annorlunda så. Men... Är David efternamnet? Ja. Okej. Mycket, mycket välkommen här. Men innan jag börjar samtalet med dig så vill jag också vända mig här ut till våra tittare. Och också understryka det som David också har sagt, att vi är ju väldigt glada över det här samarbetet som vi kan ha med Kanal 10. Och vi beundrar Kanal 10:s uthållighet i att producera program. Vi kommer in och gör en livesändning i månaden, och ni ska veta, det är både nerve och förberedelse, och det är spännande. Men det är ganska mycket jobb. Tekniker, en vid projektorn, en som sköter det med tv-kamerorna, och då har vi ändå robotkamera. Och de som då har en på varje kamera, och sedan alla gäster kring det. Alltså de gör ett jättejobb. Och vi är så glada också nu att vi har hört att Börje och Britt har tillfrisknat ifrån corona. Vi blev oroliga när vi hörde att våra kära vänner där nere i Älmhult hade smittats av corona. Vi vet ju att det är väldigt olika hur det kan slå. Ibland så tar det väldigt allvarligt. Och ibland klarar man sig bättre. Men jag fick precis höra att de är feberfria. Så underbart. Och hela det teamet, alltså, vi är bara så glada att vi får stå tillsammans. Och även om då Trosgnistan är väldigt mycket inriktad på arbete ute i världen, så är vi både beundra och be för Kanal 10, som är den kanske största evangelisten i Sverige just nu när det gäller att nå ut med budskapet, och troligtvis också när det gäller att vinna människor för Gud. Och jag vill gärna säga det också, att vi blir oerhört glada när våra vänner och våra tittare också välsignar Kanal 10 med en gåva. Ni ser deras nummer. Ni ser deras nummer här på skärmen, så man kan alltså swissa in en gåva. Och jag föreslår att vi tar upp, jag kommer direkt efter intervjun med Kevin, jag kommer att vara med. Jag har alltid svårt att be folk göra någonting om inte jag är med på det själv. Så jag vill be er att vara med och sända in en gåva. Och ni ser Swiss-numret, det är 123-695-5090. Jag skulle önska att många var med och välsignade Kanal 10, som är något av en skördetröska för Guds rike här i Sverige. Gör gärna det. Och skriv gärna Kanal 10 fredagskvällen eller under Trosgnistans kväll. Vi är så glada om det kan finnas en koppling mellan våra program och det som kan komma in som gåvor till Kanal 10. Det är många sätt man kan evangelisera på. Evangelium ligger så oerhört starkt på ditt hjärta, Kevin. Amen. Men allra först här, hur gammal är du? Jag är 30 år. Du
Det är ju en fantastisk ålder. Ja, det är det. Du vet, jag sysslar ju, som du vet, jag undervisar om Israel och så här, men alltså 30 var ju liksom en tid av mognad, då trädde de fram och kunde bli rabbiner. Mm. Och skägget har du redan. Ja, skägget är där. Ja. Du är pastor idag. Mm. Var någonstans? Jag är pastor i Korskyrkan i Gävle. Ja. Det är där jag håller till. Och din pappa kommer från Iran. Mm. Och din mamma, hon är fransyska. Mm. Och så träffades de. Mm. Och så blev det familj. Ja. Och så kom du. Ja. Men jag har ju träffat din pappa och mamma. Det är få människor som har ett sånt smittande skratt som din mamma. Mm. Och din pappa har ju inte en sån där stark muslimsk bakgrund. Nej. Utan han var ju nästan mer ateist och hade ifrågasatt religionen. Mm. Kan du berätta, din mamma blev frälst och sen så var det lite diskussion däremellan. Mm. Berätta vad som hände. Ja, det var ju så att min mamma blev frälst när jag var väldigt tidig ålder. Jag tror att jag var i 6-7 års åldern så. Så hon blev frälst då när jag var ung, och pappa tyckte inte om det alls, utan han reagerade väldigt mycket på det och tyckte inte alls om att hon hade blivit kristen. Så att det var en tuff tid hemma i familjen och i hushållet. Det var mycket bråk, det var mycket tjafs, och mamma ville gå till kyrkan på söndagar, och hon ville gå och be, och hon ville gå på hemgrupper och så vidare. Och det var ju någonting som min pappa inte tyckte om helt enkelt, och han försökte få stopp på det. Och till slut så togs det till sin spets, så att pappa sa till slut till mamma så här att du får faktiskt välja Jesus eller mig. Så var det. Och då sa mamma faktiskt så här att jag väljer Jesus. Men han, det var ju mycket snack här, för att han lämnade ju aldrig henne, utan han var ju kvar med henne. Men det var en tuff tid och tuffa år, och jag tror att det dröjde en kanske 7-8 år i det här innan min pappa till slut också tog steget, blev frälst och blev en lärjunge till Jesus. Så det var en fantastisk resa. Som till slut så hon bad mycket för det här, hon bad mycket för min pappa och för den här situationen, för det var en tuff tid. Men till slut så nådde Guds kärlek även min pappas hjärta. Amen. Amen. Och du, han är ju som dig engagerad i samma församling och han är ordförande. Mm. I församlingen. Ja, han är ordförande i församlingen, och han har också betytt väldigt mycket för afghaner och iranier som har kommit till Sverige. Ja. Så han har under flera års tid varit lite grann, undervisat dem på persiska, haft träffar för dem och investerat tid i dem. Så han har varit en väldigt nyckelperson i församlingen mot afghaner och iranier. Så. Ändå så har du berättat för mig att du växte upp då i det här hemmet, men det var ingen självklarhet för dig att bli en kristen i barna- och ungdomsåren. Nej, alltså jag växte upp i det här och mina föräldrar var kristna, men om jag ska vara helt ärlig, jag skämdes för att de var kristna. Jag gjorde allt i min makt för att mina vänner inte skulle förstå att mina föräldrar var kristen. Jaha. Så jag försökte sopa bort alla spår kring det. Så att jag under mina äldre dagar, när jag blev lite äldre, 18 och äldre, så kunde jag gick till kyrkan, så jag kunde komma dit bakfull, hade festat dagen innan. Och jag hade ingen levande relation med Jesus. Jag hade hört mycket om honom, men det var på lätten hade inte fallit. Det var liksom, jag hade och du, samtidigt var du väldigt idrottsintresserad. Mm. Och du var med och tränade innebandy. Ja, på den tiden. Och det gick ganska bra för dig. Ja. Jag spelade faktiskt i Allsvenskan just då, under den här tiden. Så är det. Du kunde ju ha blivit en stjärna om du fortsatte. Kanske. Ja. Men så hände det någonting. Mm. Hur gammal var du när liksom livskursen lades om? Alltså det var när jag var 22 år gammal. Mm. Då så var det så att min syster hade hört om att det fanns en resa till Israel, en ungdomsresa till Israel. Mm. Och den här resan var en kristen resa som var och ägde rum genom Livets ord. Så. Och hon frågade om jag ville komma med, och jag tänkte så här, fint väder, andra ungdomar, vad kan gå fel, tänkte jag. Ja, precis.
Så att jag följde med på den där resan till Israel, och väl där så de flesta ungdomar som hade gått, var med på den resan, hade gått bibelskola, och de var så kärleksfulla, så genuina, att det prickade mitt hjärta. Wow. Jag blev så påverkad kring, alltså, på grund av den Kristuslikhet som trädde fram och ägde rum genom deras liv, och det prickade mitt hjärta. Jag förstod att det som var anledningen kring deras kärlek, det var att alla de hade Jesus. Ja, det är ju fantastiskt. Så att just för dig att vara med denna grupp kristna som nu var på en Israelresa, smittade dig på något sätt och öppnade dina ögon. Det här vill jag också ha. Och jag har förstått på det, och det är så olika med vår väg till Gud. En del liksom kan peka på, där skedde det. Men för dig var det som, du var på en resa, och det blev också en andlig resa för dig. När du kom hem, då var du bestämd på, nu följer jag Jesus. Ja, det var då som jag i stort sett öppnade Bibeln för första gången och började ha en hunger efter att verkligen lära känna Jesus. Och så gott jag förstod så ville jag leva för honom. Men jag hade en väldigt liten begränsning kring vad det innebar. Men så kom jag in på bibelskola där några månader senare. Och då gick du på Livets Ords bibelskola? Ja, det gjorde jag. Första och andra året. Så du blev frälst vid 22 års ålder. Nu är du 30. Det är 8 år. Och så gick du på bibelskola och blev frälst. Och sen idag är du också pastor. Men det jag har hört om dig, Kevin, det är att du också är mycket ute på, alltså, det är ju så att allt för mycket ibland av verksamheten, även för oss predikanter, blir inom fyra väggar i kyrkan. Men du har ju med ditt liv visat på att evangelium, det ska finnas också utanför kyrkans väggar. Berätta hur du går tillväga. Ja, alltså grejen var så här att jag, när jag var i Uppsala under den tiden, så umgicks jag med några personer där som var väldigt utåtriktade. Och jag skulle säga att i mig själv så var jag faktiskt väldigt introvert. Alltså innan jag kom till tro, jag var väldigt nervös inför att tala inför människor, gå fram till främlingar. Det var liksom, det var inte någonting jag hade lätt för. Utan jag var väldigt liksom tillbakadragen. Så. Men det står ju det att järn skärper järn, den ena människan den andra. Och det var som att folk som var väldigt duktiga att vara ute på gatan och predika evangeliet, be för människor. Det var som att det de hade vid sitt liv smittade av sig på mitt liv. Och jag fick bära med mig det här. Och ända sedan den stunden och tiden, så har jag, när jag flyttade tillbaka till Gävle, så tog jag med mig det här. Och började gå ut på Gävles gator helt enkelt. Och har gjort det nu konstant, varje vecka under flera års tid. Har du sett någon bli frälst? Ja. Har du sett någon sjuk bli hel? Ja, alltså jag skulle säga att vi ser det ständigt. Varje vecka vi är ute så ser vi någon som blir helad eller någon som blir berörd. Du nämnde för mig om någon blind. Berätta. Ja, det här var ju inte exakt när vi var ute på det här utåtriktade, så, utan vi var på ett möte. Det var ett ungdomsmöte som var ett gemensamt möte där kristna ungdomar i Gävle, men också utanför Gävle, kom för att vara en del av. Och vi var där på mötet, och efter mötet så satte vi oss vid ett bord, och där så var det en kvinna som satt vid det bordet som var i 20-årsåldern, och började prata med henne och fråga hur det var och sådär. Och jag frågade henne annars då, hur mår du kroppsligen? För jag söker ofta tillfällen att be för människor helt enkelt. Så jag frågade hur det var, och hon berättade att hon var född blind. I sitt vänstra öga 100% blind, och hennes högra öga hade mycket sämre syn, och läkarna sa att om ni inte opererar inom några års tid så kommer du vara blind även i ditt högra öga. Och vi frågade om vi fick be för henne, och det roliga var att i den här situationen var att vi hade med oss en person där, en ung grabb i, jag vet inte, 17 års åldern, som inte var frälst. Så vi frågade henne om vi fick be för henne. Jag såg i hans kroppsspråk att han tänkte att de är helt dumma i huvudet. Alltså, att de ska försöka be för någon som är född blind och så vidare. Ja. Men så gjorde vi det. Vi la handen och på hennes vänstra öga.
och bara i Jesu namn befallde ögat att öppna sig och blindhet att lämna i Jesu namn. Och kort därpå så börjar hon gråta hysteriskt. Vi bad för henne och hon börjar gråta hysteriskt. Och hon sa, jag börjar se ljus. Jag börjar se ljus. Och som jag sa, hon var född blind i det. Hon såg ingenting i sitt vänstra öga. Så sa, jag börjar se ljus, jag börjar se ljus. Och vi fortsatte be. Och hon fortsatte börja kolla. Hon sa att hon började se färger. Och vi fortsatte be. Och hon liksom höll för det högra ögat. Och hon började räkna fingrar. Och hon såg fortfarande lite suddigt. Men Herren hade gjort ett verk. Och hon grät hysteriskt. Och hon sa liksom, det känns som att jag drömmer. Det känns som att jag drömmer. Och det roliga var att den här personen som inte var frälst, han bara gick därifrån. Han bara stack därifrån. Wow, oj. Så det var en härlig situation. Fick hon sin syn? Ja, alltså hon, det fick hon. Ja. Grejen är så här att jag har försökt få tag på vem, för hon bodde inte i Gävle. Hon Nej. Var från en annan plats. Ja. Så jag har försökt få tag på hennes namn och luska. Jag har velat få tag och fråga hur det är med henne, men jag har inte fått tag i hennes namn. Men då sa hon att hon kunde se. Ja. Hon sa att hon kunde se, hon kunde räkna fingrar och hon såg fortfarande lite suddigt. Ja, men hon kunde räkna fingrar. Hon kunde räkna fingrar, hon såg ljus, hon såg färger, hon kunde liksom se våra ansikten. Och fantastiskt. Herren gjorde ett verk. Du, många tänker ju så här, jag skulle vilja vara så där frimodig som Kevin. Kan du ge en lite, bara ett exempel här? Vi säger att du är på stan i Gävle, du möter mig och du vet inte vad jag är för någon. Hur börjar du då för att presentera Jesus för mig? Kan du berätta lite, hur går det till? Alltså grejen är så här att det finns ju lite olika sätt. Jag är inte exakt, bemöter inte människor på samma sätt som andra i församlingen gör när de är ute. Men jag brukar ofta, för att jag har märkt att det funkar bäst för mig. Jag brukar försöka be för folk först. Och sen efteråt när de får möta Jesus så brukar jag vittna hjärnet och berätta om evangeliet och köra på. För att jag har märkt att för egen del så har jag märkt att när jag går fram och talar om Jesus så folk vill inte höra. Ja, just det. Men när folk får uppleva Guds kraft så i det lättast är om du hittar någon som har någon sjukdom och någon krämpa. Ja, så oftast så brukar jag gå fram till ett gäng människor och fråga, ursäkta, jag har märkt i frågan, men jag undrar om någon av er har något symptom i er kropp, om ni har någon smärta. Och då säger jag, ja, men jag har ont i ryggen, varför undrar du för? Är du naprapat eller läkare, varför undrar du för? Ja, just det. Och då brukar jag faktiskt inte berätta så mycket oftast innan. För då, även då säger jag att ja, men jag är kristen, då stöter de ifrån mig. Ja, just det. Så då säger jag, får jag bara lägga handen några sekunder här? Ja. Och så berättar jag efteråt och så brukar jag lägga handen där och de brukar liksom tillåta det. Ja. Och jag ber 10 sekunder bara, befaller smärta att lämna Jesu namn och liksom frihet och helande Jesu namn. Och sen så säger jag åt dem, gör det du inte kan göra. Känn efter. Ja, just det. Och då ofta så är det faktiskt så att de känner att ja, men jag känner att det börjar bli bättre. Och då får jag ofta be igen om det inte är helt bra, eller så blir det helt bra. Ja. Och då säger de, vad är det här för någonting? Hur är det möjligt? Ja. Och då är det upplägg för att dela evangeliet. Amen. Det är det som är grejen. Du vet, det står i Bibeln, frimodighet har med sig stor lön. Jag tänker bara på en sak när jag sitter och samtalar med Kevin här. Karl-Erik Salberg och jag var för en del år sedan också på en Israelresa. Och när vi står i Kapernaum, då så ställer Salberg den här frågan till gruppen. Hur mycket av evangelierna tror ni handlar om att Jesus botade sjuka? Och hur mycket tror ni att det handlar om att han predikade? Och vi stod ju där och hade väl aldrig tänkt på någon procentsats där. Men alltså, han sa att det var mellan 60-70% som Jesus evangelierna berättade att han botade sjuka. Och kanske cirka 30% förkunnelse. Tror du att vi har missat någonting? Att vi har för lite av det? Ja, alltså, det finns ju ett tillfälle när det är några fariser som kommer fram till Jesus och säger att Herodes vill döda dig. Och då säger Jesus så här, det är lite roligt, han säger så här, säg till den räven, säger han, idag och imorgon ska jag driva ut onda andar och bota sjuka och på tredje dagen kommer jag gå bort. Så han hade, tänk dig själv, han hade 3 dagar kvar att leva. Och om man säger de 2 sista dagarna, vad hade vi gjort? Vi hade tänkt att vi vill spendera tid med vår familj. Och man hade spenderat tid och prioriterat det man verkligen tycker är viktigt. Och Jesus tar de 2 sista dagarna med att bota sjuka och driva ut onda andar. Så det visar att det är på Guds hjärta. Amen. Att sätta människor fri, och det är ett uttryck jag av Guds rike. Jag tror att du har en kallelse.
till Sverige att verkligen få predika ut detta med denna frimodighet. Ta Jesus utanför kyrkans väggar. Amen. Visst får ni döpa rätt mycket folk. Vi kan ju säga, du jobbar ju i team, Samuel Liljeblom, Göran Oskarsson. Ni står nära oss i Trosgnistan. Du har varit på Smålandskonferensen och medverkat som ungdomsledare och predikat. Men visst får ni döpa ganska mycket folk där i Korskyrkan? Ja, vi får döpa en del människor så här, och nu på söndag så kommer vi förmodligen döpa 3 personer. Ja. Prisat vara Herrens namn. Och då det fantastiska är att 2 av dessa personer är frukten av förra onsdagen när vi var ute på gatan. Oj. Det är så färskt alltså. Jaha. Att vi fick möjlighet, eller en av de som följde med oss ut på gatan såg 2 väninnor som var på väg till tåget, och han bara följde med och han bara predikade evangeliet. Och en väninna skulle lämna den andra på tåget och han bara fortsatte predika, och hon sa, men hur ska jag göra för att bli frälst? Ja. Och han talade om han delade evangeliet och sa att man ska tro på evangeliet, och sen om det är uppriktigt ska du också låta dig döpas till Kristus. Och samma kväll följde hon och hennes son med till ett bönemöte som vi hade där. Ja. Och du vet, det var full fart och det var tungotal i högsta hugg. Jag tänkte, kära någon, vad ska det bli av det här? Ja. Och det var så roligt för sonen var där också. Han var i 10-11 års åldern. Och han bara kollade bak på de som talade tungor. Och han liksom kunde kolla konstant i 2 minuter. Men sen så följde sonen med även på ungdomsträff senare. Och nu vill de döpa sig den här kommande söndagen. Fantastiskt. Jag tänker bara så här. De har ju ett litet uttryck ibland att behåll detta Gud har gett dig. Mm. Och se till att du inte blir pastoriserad. Mm. Förstå mig rätt. Absolut, alltså. Man absolut. Växer ju sin uppgift och kallas även som pastor allt detta. Men jag tror vi skulle behöva mycket mer allmänt, vi predikanter. Mm. Att få den här frimodet att ta Jesus utanför kyrkans väggar. Amen. Jag kan säga till er som är med här och tittar nu att Kevin kom in längre fram i programmet. Han kommer att ge ett laddat Guds ord innan vår bönestund i slutet här på programmet också. Och då kommer vi att be för sjuka, och Kevin kommer vara med och be för sjuka. Vi tror att det kommer att ske mirakel över förbönstunden här ikväll. Så glöm inte nu att du kan skicka in ett bönämne till e-mailadressen bbe@trosgnistan.se. Du kan naturligtvis ringa också in det på det telefonnummer du ser i displayen, men allra helst att du skickar in på en e-mail. Tack så jättemycket David och eller David. Kevin. Kevin. David, ja. Och då får vi lyssna till vårt välsignade sångteam. Amen. What you say of me,
How is everything you think of me? Oh, in you I find my worth, in you I find my identity. Every failure, God, and you have every victory. Vilken härlig sång och musik. Tack kära Elinor och Henrik och Erik. Vi upplever en sån underbar atmosfär här. Intervjun här med Kevin David var ju helt fantastisk. Det är ju apostlagärningarna i nutid. Det var så intressant så jag tror Göran glömde bort klockan lite. Tiden sprang iväg, men det var viktigt att få fram det här. Idag i Sverige gör Gud under, inte bara ute på missionsfälten. Nu kommer min tredje bibelfråga. Jag har ställt två bibelfrågor och jag hoppas att vi får in många svar här. Det har säkert rasat in, jag har inte hunnit kolla här. Men vi ska dra vinnarna om en liten stund när vi har gått igenom de här frågorna. Det är fina priser, det är några CD-skivor och det är några böcker. Min sista fråga här, det är om apostlarna och lärjungarna, alla frågorna ikväll. Och ni vet ju att Jesus kallade sina lärjungar runt den galileiska sjön. Det var inte en lång övertalning Jesus hade, han sa följ mig. Och så står det, så stod det genast upp och följde Jesus. Det var ett brödrapar bland de här lärjungarna. Ett brödrapar som hade Zebedeus som pappa. För att ibland skilja dem åt, de hade ju samma namn en del och sådär, så ger man då, det var Zebedeus pojkar det här, eller det kom från den bakgrunden, eller hade det tilltalsnamnet. Men Zebedeus pojkar, två stycken som var med bland Jesu 12 apostlar, lärjungar, vad hette de två
apostlarna? Det är den tredje frågan. Skicka in ditt svar, smsa just nu in ditt svar på den sista frågan. Och sedan om en liten stund så ska vi dra vinnaren och vi ska ringa upp någon vinnare. Men var med oss i hela programmet, det är mycket spännande som återstår. Vi har ju Birger Skoglund med oss här, så att var med ända fram till klockan 10. Nu går vi vidare i programmet här. Och nu är det väl så att det är Elinor som sjunger igen. Varsågod. Vi ska aldrig stanna där. Tanke som kan hindra att det var mycket bättre för när vi har så mycket kvar att vinna. Med Guds hjälp kan vi allting övervinna. För vi har inte sett allting än, för det bästa det ligger i framtiden. Vår Gud vill vänta oss, så tro på hans kärlekslöften och ta emot det som han har. Han vill ge och ge igen så mycket mer. Över höga berg och genom djupa dalar, ja då vill jag ha blicken fäst på dig. Varje dag, var minut, livet ut. Jesus, du är klippan för mig. I min prövning blir jag stark tack vare dig. Vi har inte sett allting än, för det bästa det i framtiden. Vår Gud är så mycket mer än vi kan förvänta oss, så tro på hans kärlekslöften och ta emot det som han har. Han vill ge och ge igen så mycket mer. Jag står på alla löften du gett, det bästa ligger framför. Det har vi ännu inte sett. Vi har inte sett, vi har inte sett allting än. För det bästa det ligger i framtiden. Vår Gud är så mycket mer än vi kan förvänta oss. Så tro på hans kärlekslöften och ta emot det som han har. Han vill ge och ge. Amen, amen. Vad härligt. Det var lite gå i den sången. Minst sagt. Ja. Trevligt, Birger Skoglund. Tack. Att ha dig här igen. Tack så mycket. Vad ska sleven vara om inte i grytan? Ja, de säger så. Ja, men vi känner alltid att på något sätt det här är hemma för dig också. Mm, ja, så är det ju. Birger, du har hunnit en bit på åldersstegen, 77 år. Ja. Gammal. På grund av corona så har du också fått dra ner på farten när det gäller möten. Mm. Men du har börjat igen och du är ute och har möten helg efter helg. Ja, inte helg efter helg riktigt än, men några helger insprängda här under hösten. Mm. Och det är fantastiskt roligt. Vad ska du nästa gång? Ja, nu imorgon åker jag ner till Ödeshög. Ja. Och så har jag möte där imorgon kväll och söndag förmiddag. Ja. Det blir väldigt spännande. Och jag ska till Josua Gamleby imorgon kväll. Ja. Och söndag förmiddag har vi två möten.
9.30 mm. och klockan 11. Spännande. För de dubblerar på söndag eftersom 50-regeln plus funktionärer. Ja. Men du har verkat som pastor och evangelist i många år. Ja. Vi har hört en del av din livsberättelse tidigare. Men jag tror att du började predika 17 år kanske? Ja, åtminstone om man säger i min hemförsamling så fick man ju tillfälle att vittna med jämna mellanrum. Och det blev ganska ofta. Men första fältet, var det någonstans? Första fältet var nere i Blekinge i Karlskrona. Och hur gammal var du då? Då skulle jag hade fyllt 20 år. Då hade du fyllt 20 år. Så man kan säga 20 års åldern där. Men du har berättat att när du som liten pojk då stod i trädgården och då var det dina systrar som var med och du sa att du predikade där och du ville ju se någon bli frälst i varje möte, så de fick bli frälst i varje möte. Ja, det var nog nyttigt för dem. Nej, men så var det. Ja. Och faktum är att jag träffade ett äldre par för ganska många år sedan nu, uppe i Norrland. Och jag frågade, för det var ett sånt busväder, men varför har ni åkt ut i det här vädret? Vi ville absolut höra dig. Det visade sig att de var goda vänner med mina föräldrar. Och de lärde känna mig när jag var 4 år gammal. Och då frågade de alltid mig vad jag ville bli när jag blev stor. Och då var mina föräldrar inte frälsta. Nej. Och jag sa, jag ska bli smörgåspredikant. Ja, och det var ju ett skällsord på predikanten. Men jag trodde det var något fint. Ja. Predikant blev jag. Ja. Jag har inte ätit så mycket smörgås, men predikant blev jag. Ja, precis. Men du har ju då 57 år som predikant i Sverige. Ja. Du har ju varit pastor, du har varit resande predikant, du har rest för Ibra. Men om man tittar på din pastortjänst, har du någon plats som du tycker sticker ut där det händer lite extra mycket? Ja, egentligen har jag 3 platser jag tycker var väldigt speciella. Mm. Naturligtvis den första platsen i Karlskrona. Ja. Där jag kom direkt efter en väckelse som hade brutit ut. Mm. Och där man bad med väldigt mycket folk till frälsning. Mm. Och vi fick gå in i det arbetet också. Mm. Sedan kom jag till Karlshamn, också det i Blekinge. Och det var också en fantastisk tid på många sätt. Och bland annat en stor ungdomsskara som hade varit ute och rest lite grann och höll på att tappa gemenskapen med Gud, fick vi föra tillbaka. Så på bara några höstmånader så samlade vi 50, 60, 70 ungdomar på våra ungdomssamlingar. Mm. Och sedan naturligtvis Örebro. Örebro, där jag hade upplevt att Gud hade manat mig att börja förbereda mig för Örebro 2 år innan jag fick kallelsen. Mm. Och när jag får kallelsen så var jag på det klara på en gång att det här ska jag ta. Och kom in i en härlig tid. Vi bad med väldigt mycket folk. Vi hälsade inte alla välkomna. Örebro är en skolstad och det var många, många ungdomar som blev frälsta i våra möten. Åkte hem, blev döpta hemma i sina församlingar. Och idag är ute och tjänar Herren. Så det har varit en fantastisk tid. Du har nämnt i något tillfälle att du tror att ni fick be med 500 på fem år. I Örebro. Ja. Det är fantastiskt. Ja, det är en helt enastående. Det var en väckelsetid. Ja. Och då var du tillsammans med Sven O. Svensson. Ja, precis. Ja. Och det var väldigt roligt med Sven O. Han skulle åka, jag har precis kommit som ny pastor. Och så ska han åka till Sydamerika. Och när han åker till Sydamerika så här, du får be med hur många du vill. Ja. Du får döpa hur många du vill. Du får göra vad du vill. Och bara du vinner människor för Gud. Var du i anden? Ja, och är i anden. Och det var väldigt roligt. Och vi hade en fantastisk tid. Du, Beje, nu är det ju så här att nu är vi ute med tv-sändning. Ja. Men på 80-talet kom närradion. Mm. Och du var väldigt mycket i närradion. Ja. Och du har berättat hur mycket program du hade. Ja. Och du hade kvällsprogram sent där. Ja. Och så är det någon från Kumla fängelse. Ja.
och du får åka till Kumla fängelse. Ja. Vad var det för någonting? Ja, det är egentligen två händelser med Kumlaanstalten. Det ena är en sak som jag inte så gärna berättar så mycket om av hänsyn till den mannen. Men jag tror att jag kan utan vidare berätta denna lilla story som är helt fantastisk. Sitter en man i fängelset på Kumlaanstalten, lyssnar och någon dag senare eller ett par dagar senare så ringer man ifrån Kumla och säger: vi har en fånge här som absolut vill möta dig. Och jag skulle åka dit. Och jag har aldrig vetat att det var så svårt att komma in på ett fängelse. För de skulle ha att jag var fri ifrån kronofogden och alla möjliga sådana där saker. Men jag kom dit och det var en man som faktiskt var utländsk medborgare som satt där inne och hade begått ett ganska grovt brott. Och jag kommer in där och de säger att han är rätt farlig, så de liksom fanns i närheten om något skulle hända. Och jag kommer in där till den här karln och vi börjar samtala och plötsligt så börjar jag tala i tungor och skäms, väldigt skäms. Och han var alldeles till sig och så förstod jag att han förstod vad jag sa. Det där tungotalet tog slut ganska fort. Och så fortsatte vi att samtala med varandra. Och kan du begripa, den här mannen blev själv så fylld av Gud inne i fängelsecellen att han prisar och lovar Gud i nya tungor. Han prisar Gud med den begränsade svenska han kunde. Och fångarna runt omkring börjar höra vilken lovprisning som kom. Och vakterna kommer och undrar vad vi håller på med. Och då ser de oss båda på knä på cellgolvet. Den andra händelsen är en man som faktiskt var mördare. Jag nämner inte hans namn av hänsyn till honom. Men hur han fick möta Jesus till en fantastisk frälsningsupplevelse. Ja, underbart. Tänk att Gud kan verka överallt. Ja. Men Beje, du är väldigt ofta förknippad med att du får profetiska tilltal. Och när du ger ett profetiskt budskap till en person så är ju det väldigt ofta så att den som får det budskapet och känner det här stämmer, det är så otroligt betydelsefullt för den personen. Jag ska bara fråga dig, svara helt kort. När upptäckte du att du hade denna profetiska gåva i ditt liv? Det var faktiskt nere i Karlskrona. Och det var nog så att jag var väldigt rädd. Väldigt rädd för det där. Men en av våra äldste bröder såg, förstod, kände att jag hade någonting som Gud hade gett mig och uppmanade mig att profetera och tala ut vad jag kände och upplevde. Och jag vågade inte, så han tog tag i mig och lyfte mig upp och sa: profetera. Och jag gjorde det, och då var det en man, han hette Östen Andersson. Han hade gått omkring med ett blödande magsår som inte ville läkas. Och i ett enda ögonblick så läktes det blödande magsåret. Han var frisk i många, många år, ända till han gick hem till Herren. Det var ett fantastiskt under. Och där började det. Sen har jag ju upplevt det så många gånger. Så fantastiskt ibland så att jag nästan undrar, men är jag med om det här eller drömmer jag? Ja, vi var på den här plattformen 1997, postkonferensen. Mm. När du fick tala profetiskt in i mitt liv och i min fru Karins liv. Och det fick betyda oerhört mycket för oss. Men hur går det till? Är det väldigt ofta så här att det kommer spontant i mötet? Nu känner jag att jag får ett budskap. Eller är det någonting som du får redan tidigare på dagen som du bär med dig? Det är faktiskt både och. Ibland är det så där väldigt spontant. Och jag känner
men nu måste jag bryta in med det här i predikan. För predikan handlar ju om att vara profetisk, att våga säga det Gud ger oss. Och många gånger har jag brutit av mitt i predikan och ställt mig och talat till folk i kyrkan eller ibland till och med till mina tolkar när jag varit ute och predikat. Och det är fantastiskt. Men ibland har jag fått det kanske 3-4 dagar innan och jag känner på mig någonting kommer att hända. Det finns någonting och jag kanske inte vet riktigt exakt. Men ibland är jag så klarnade på det klara med vad det blir. Och det är oerhört spännande. Förra gången vi hade vårt tv-program här, då satt Mika Lindberg här, som är företagare från Edsbyn, men brinner ju också så väldigt för Guds sak. Han berättade när han blev frälst i Örebro hur en evangelist, jag tror det var Arne Höglund. Arne Höglund var det. Just det. Som sa så när hela mötet hade gått och de skulle precis avslöja, så säger Arne, jag känner det en till som Gud kallar ikväll. Ja. Och du ska inte bry dig om vad din flickvän säger. Och då, för han satt där och tänkte, jag ska ju träffa min flickvän imorgon och jag kan ju inte bli frälst nu. Då sa han, det jag säger han. Och så reser han sig upp. Så det profetiska betyder så mycket. Och förlöser. Men be igen. Det är så här att jag har faktiskt spanat in på några stycken som har fått profetiskt tilltal genom dig. Och här kommer ett inslag. Nu ska vi få lyssna till Carl Gustav Severin som fick en hälsning från dig. Vi ska se vad han har att säga här. Hej allesammans. Jag sitter nere i Österrike, predikar i Wien just nu. Och ska vilja säga ord om vår älskade bror i Skoglund. Betyder otroligt mycket för mig. Jag var 16 år gammal när jag hörde honom predika i Philadelphia i Gislaved. Och där mitt i det här mötet så talade Gud till mig under han predikade att jag skulle bli en predikant. Att jag skulle få tjäna Gud. Jag tänkte bli tandläkare, men det blev predikant istället. Och det ord som han gav till mig då, jag gick fram till honom, minns jag, och frågade om han kunde be för mig. Och då sa han, jag ska ge dig ett ord, sa han. Om det var när Elia och Elisa, när Elisa fick manteln och så sa Elia till honom, gå och säg adjö med din mamma och pappa först och sen följ mig. Så sa han till mig, gå färdigt gymnasiet, gå färdigt skolan, sen ska du ut och predika. Vilken fin visdom som kom faktiskt att betyda jättemycket för mig. Och sen bara för några år sedan så fick jag ett starkt, starkt profetiskt budskap av honom om olika saker Gud skulle göra i mitt liv och också hur Gud skulle använda oss här i Sverige. Så Birger, vi älskar dig och vi älskar din tjänst och vad det betyder för det här landet. Gud välsigna dig och Gud välsigna din familj och allt vad du står i. Och många härliga år framför kommer att komma för dig. Amen. Vad härligt, där fick vi en hälsning ifrån Carl Gustav Severin. Och ibland är det så, jag har ju rest mycket med dig och jag vet ju att rätt vad det är så bara blixtrar det till och så får du detta profetiska budskap. Och det kan ju röra om sjukdom och helande, men när det gäller en människas kallelse så får det väldigt ofta stora konsekvenser. Och vi ska få lyssna även till en sådant vittnesbörd utav Tore Bring i Södermalmskyrkan som berättar om hur du fick profetera in i hans liv. Så vi får se Tore Bring också här. Jag heter Lennart Tore Bring. Jag är pastor i Wow Church i Stockholm, för detta Södermalmskyrkan. Då jag befann mig på toppen av min karriär som i näringslivet och vår familj var etablerad, vi älskade församlingen, så säger Gud så här, nu är det dags att åka. Och Gud kallade oss till Indien. Och det var väldigt speciellt för oss. Jag sa upp mitt arbete, Carolina sa upp sitt arbete, vi tog barnen ur skolan, vi planerade att gå missionsskolan i Uppsala. Och jag minns hur kvällen innan vi var på väg till Pingstkyrkan, och när vi går på vägarna så säger plötsligt Carolina så här till mig, Lennart, tänk om det är så att det här är våra egna fantasier. Tänk om vi har diktat ihop alltihopa. Och jag sa till henne, nu får du vara tyst. Du får inte prata på det sättet. Jag blev så orolig helt plötsligt. Så vi kom till Pingstkyrkan. Han som skulle predika, det var Birger Skoglund. Jag hade aldrig hört honom.
Jag hade aldrig mött honom. Och helt plötsligt så går han ner från scenen. Han går ner bland publiken. Och så kommer han fram till oss. Och så säger han, jag har aldrig sett er. Och ni har aldrig sett mig. Men så säger Herren, att jag hörde vad ni talade om på vägen hit. Och ni undrade om det här är era egna fantasier. Om ni har kommit upp med det här själva. Men så säger Herren, så säger jag Jesus. Det här är inte era egna fantasier. Utan nu står jag vid dörren. Och jag säger, kom, nu går vi. Och nu går vi tillsammans. Så jag är så tacksam till Gud. Jag är så tacksam till Birger. Gud välsigne dig, Birger. Ja, helt underbart. Birger, innan vi fortsätter och vi kommenterar det här lite grann, så gör vi en liten break här. Ja. Och nu får Eleanor med sitt team sjunga en sång innan vi går vidare. Underbart. Vill du från syndernas börda bli fri? I blodet finns kraft, frälsande kraft. Vill över synden du segrare bli? I blodet finns underbar kraft. Det finns kraft, kraft, mäktig, underbar. Ut i Guds lammets blod. Det finns kraft, kraft, mäktig, underbar. Ut i lammets dyra blod. Vill du bli fri från syndens begär? I blodet finns kraft, frälsande kraft. Kom till den flod som kan rena dig här. I blodet finns underbar kraft. Ut i Guds lammets blod. Det finns kraft, kraft, mäktig, underbar. Ut i lammets dyra blod. Du åt Jesus, hans ärende gå. I blodet finns kraft, frälsande kraft. Vill du bland jublande skaror där stå? I blodet finns underbar kraft. Det finns kraft, kraft, mäktig, underbar. Ut i Guds lammets blod. Det finns kraft, kraft, mäktig, underbar. Ut i lammets dyra blod. There is power, power, wonderworking power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonderworking power in the precious blood of the Lamb. Glory, glory. Det var nästan så vi kände att vi var på kampanjmöten. Birger, när du reste för Ibra, du hade ju några, du har ju haft några mycket starka Jesusupplevelser. Ja, ja. Och på något sätt, det var så mörkt i ditt liv när du var i 40-årsåldern och du hade det här höga blodtrycket. Och doktorn tyckte du skulle skola om dig. Ja. Hur undertrycket gick ju upp till, vad var det, 180? Ja, någonstans där. Och det var på väg. Ja, det var på väg, så att jag höll på att dö. Och de sa, om du, för du ville ju inte erkänna det här. Nej, fortsätter du, då kommer du en kista hit nästa gång. Ja, precis. Och så började, så fick du en sån Jesusupplevelse. Mm. Så började du arbeta med Ibra Radio. Ja. Men så var du lite ledsen ett tag. Du tyckte inte det hade kommit in tillräckligt med pengar. Ja. Och då har du berättat om att du gjorde en promenad. Mm. Och det kom en man i brun kostym. Det hände utanför Ulmstad. Och jag var missmodig. Jag tyckte den där lördagskvällen inte hade gett vad jag hade förhoppning om. Och jag gick där och klagade. Och plötsligt upplever jag att det är någon som går bakom mig.
Jag tänkte, jag vill inte ha sällskap med någon nu. Det var nästan så jag tyckte om att gå där och sura lite granna. Och jag ökade på mina steg, men han som gick bakom mig gick snabbare än mig. Kommer ifatt mig, vänder på sig och säger, god eftermiddag Birger Skoglund. Känner vi varandra? Ja, sa han. Nej, sa jag. Jag har aldrig sett dig förut. Han var en man, tyckte jag, i en vanlig brun kostym. Och jag sa, nej, jag känner dig inte. Jo, sa han. Jag känner dig väl och du känner mig. Jag mötte dig, för att göra en lång historia kort. Jag mötte dig när du var så sjuk och när du tiggde och bad att få predika fortsättningsvis. Och jag förstod, detta måste på något sätt vara Jesus som uppenbarade sig. Och plötsligt var han bara försvunnen. Ja, tänk. Men han visade mig en sak till som jag aldrig har kunnat glömma. Mm. Och som du säkert, om du har ju lyssnat till mig predika ibland och vet vad jag drömmer om. Mm. Så säger han till mig, du ska få se vad som händer i slutändan. Och jag ser hur det är ungefär som en jättelik OS-invigning. Mm. Folk från alla länder och de bar sina flaggor. Och de jublade och de var vitklädda allihopa. Och jag tittade och tittade efter Sverige. Men såg inte Sverige. Jag sa, varför är inte Sverige med? De kommer, vänta ska du få se. Och så småningom kom de längst bak. Och det var så mycket folk. Och jag hörde rösten, jag såg inte personen då längre. Hur många tror de att du är? Tror du att de är? Ja, är de 500 000? Mycket mer. Är de 1 miljon? De är mer än då. Är de 1,5? Nej, de är 3 miljoner och däröver. Det kommer du att få se i slutändan av den här tidsåldern. Jag vill komma över det här landet och frälsa det här landet. Det är därför som jag upplever en sån brinnande känsla inne i mig. Jag har inte sett det än, men jag tror att vi är på väg in i en fantastisk tid. Halleluja. Amen. Må det ske. Och du är ju 77 år och ja. Du skulle få se det. Ja. Då vill vi ju be och tro att det här är någonting som knackar på vår dörr. Och vi har ju sett att saker kan förändras så snabbt. Mm. Det såg vi med corona. Ja. Plötsligt händer någonting som påverkar allt liv. Ja. Ja. Och så kan också vi be om att denna andutgjutelse som du talar om, Beje. Och Göran, jag vädjade i en predikan alldeles nyligen till Sveriges kristna, till våra kollegor, våra pastorer, evangelister, att använda den här coronatiden till mycket av bön och förberedelse. För jag tror att Herren håller på att utrusta oss för den sista striden i det här i den här världen. Amen. Vi har en till som fick en profetisk hälsning utav dig och som också är med och vittna här. Och det är Mika Halkola. Ja, ja. Ja, så vi säger till projektomannen, välkommen Avisa Mika Halkola. Jag minns den dagen då Birger Skoglund ringde mig på Huddinge sjukhus på infektionskliniken. Den dagen hade jag redan legat i 41,5 graders feber i 5 veckor. Blev insjuknade i Indien och doktorerna i Indien visste inte vad som för sig gick. Och inte heller på Huddinge sjukhus kunde man få någon bukt och insikt över vad som var sjukdomsbilden. Men alla mina förmågor bara åkte iväg och krympte och kunde inte gå och röra mig längre. Och febern bara tog mera plats och kraften tynade dag för dag. Efter 5 veckor så ringer mitt i allt Birger Skoglund till sjukhuset och sa att idag klockan 12 ska du bli feberfri.
ute i Smålandskonferensen hade Gud talat till profetiskt till Birger Skoglund om att idag klockan 12 kommer febern att ge vika. Och den dagen gav febern vika, och från den dagen har jag inte haft symptom efter den sjukdomen. Och jag får tacka Gud för den bönen och de bönerna och det profetiska som Gud har lagt in i Birgers liv som en gåva för Sverige och hela världen. Amen. Ja, det var trostärkande. Ja. Be igen, tiden går. Ja. Och de brukar säga att tiden går fort när man har roligt. Ja, ja. Och det har vi ju. Ja. Men be igen, vi kommer att visa en film om våra väckelsekampanjer och satsningar runt om i världen. För lite över 20 år sedan korsades vår väg. Ja. Och vi räckte varandra handen till samarbete och startade tillsammans för skörden som en del av Trosknistans evangelisationsarbete. Och ditt hjärta klappar ju för världens frälsning. Så att Beje, har du någonting till sist som du vill säga här innan vi går över och visar filmen? Jag vill säga att det du kommer att se i filmen är inte bara det som händer på ett missionsfält. Det kan hända dig precis medan du tittar på den här filmen. Gud är inte beroende av avstånd. Jesus kan göra under med dig om du sitter 150 mil ifrån oss eller sitter ganska nära oss, så är det ändå så att Gud vill göra någonting stort. Och jag tror att det finns människor här idag som kommer att känna att Jesus rör vid dig. Jag tror jag ska stanna där till så länge. Innan vi visar filmen, Beje, så var det ju så här också. När vi hade rest ett antal år tillsammans så öppnade du en gammal sliten bibel. Ja. Och i den gamla slitna bibeln så ser du en anteckning du har gjort. Att det ska gå några år, men längre fram ska du resa ut i världen tillsammans med en evangelist som är 10 år yngre än dig själv. Ja. Stämmer det? Det stämmer, ja. Det är helt rätt. Ja. Och du är född? Jag är född 44. Och vilken var den andra evangelisten? Det var du. Och jag är född 1954. Ja. Och det har varit över 20 fantastiska år. Ja. Men jag tror att vi gör så här nu, att vi visar den här missionsvideon med lite korta inslag ifrån olika besök i olika länder. Varsågod. One pot there and another pot there. What same model you come pass suka in enda? Mashahidi wengi kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. So many people here. Ninaona watu wengi hapa. Praying the prayer of salvation. Wakiomba ombi la toba. After the prayer here, after the meeting. Baada mkutano. Each one of you. Kila mmoja wenu. Who got saved tonight. Aliyeokoka jioni hii. You must go into the church. Enda pale kanisani. Meet the counselors. Kutana na washauri. So that they can get your name and address. Ili wapate jina lako. We want to keep in touch with you. Tunataka kuhusiana na wewe. But right now. Lakini sasa. We will continue just now. To pray with the sick people. Miracles are happening. Jesus is everywhere. We come to you. For more than 3 years, she also had a tumor under her lower stomach. And she had a problem with her back. And tonight she came and touched the cloth that you had in your back. And the Lord touched her tonight. And she felt relief from every pain. And the power of the devil has left her tonight in the name of Jesus. His eyes have completely recovered.
God tonight. Vi är nu på väg till Surigao och det är stora översvämningar här. Det är sjön här borta, eller havet, som kommer in. Och det verkar som det går inte att köra över med bilen. Vår chaufför körde här för några timmar sen på morgonen. Men nu har vattnet ökat. Och man tror att vattnet kanske kommer gå hit upp. Så vi vet inte om vi kan köra över här. Vi har konferensen i Surigao. 150 000 människor är hemlösa på grund av de enorma... Okej, jag är här ute nu. Och vi kan inte åka med bilen. Åka i den här båten. Här ska jag sitta och så ska de ta oss gå på varsin sida och så ska de röra mig över där. Vi måste fram till Surigao där vi har vår konferens och predika om Jesus och inspirera alla pastorerna. Men här uppe har det skett ett oerhört jordras och det har bara rasat ner över vägen och det har täppt igen hela vägen. Men vi måste stoppa här och nu ska vi gå till fot här. Ska vi passera här för att komma ut på andra sidan och vi ser om vi får någon hjälp vidare med transporterna. Det är ett väldigt äventyrlig resa detta här. Ja, de trodde att det här skulle vara den sista sträckan. Det har de sagt nu flera gånger. Och vi vet inte än om vi kommer nå Surigao idag. Det är översvämningar överallt här. Men nu åker vi flotte faktiskt. Fantastisk dag av festival och glädje. Blåsorkestern har gått runt in i stan. FN-tanks har stått längs vägarna. Kongolesiska soldater har gått som våra livvakter. Och mitt i den här spända situationen så inviger vi kyrkan. Det är feststämning. இது வரையிலே பேசினது இல்ல. He has not spoken. Now after prayer, now he has be open. This mouth is open. அப்பா அப்பா சொல்லு. அப்பா. Hallelujah. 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 அப்பா. அப்பா. இயேசு. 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 Okej, det här är en fantastisk dag när vi ska få med och döpa 80 stycken nyfrälsta här i Victoriasjön. Den här mannen, han har varit trolldoktor. De som döptes före honom att muslimer blivit frälsta. Han har varit trolldoktor, tagit emot Jesus. Och nu ska han få begrava sitt gamla liv i Victoriasjön. Amen. Amen. Petro tunambatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Den här kvinnan, hon har blivit helad också. Hon hade svårt att gå, blivit helbrägdagjord, frälst och nu ska hon döpas. Amen. Amen. Basi tunambatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. And I cut the ribbon to the glory of God in the name of Jesus Christ. Hallelujah! Catherine!
Dio. Says the Lord. Vot ja säger han. The Lord is the King, His Majesty is the Majesty. Trosgnistans mission har ju arbetat nu sedan 1970. 1970 så reste Kurt och Ingegerd Johansson ut som missionärer till Kenya och var med och grundade församlingar, predikade evangelium och fick se många mirakel ske. Det var så arbetet började i det sydvästra hörnet utav Kenya. David och jag kom in några år senare på 70-talet och vi har haft olika kallelser och olika uppgifter. Jag har haft mycket av evangelistens kallelse där jag åkte ut och haft pastorskonferenser och möteskampanjer och under de sista 20 åren tillsammans med Birger Skoglund. Jesus sa ju, gå ut i hela världen och predika evangelium för allt skapat. I sitt stora tal om ändetiden så tar han också upp missionsepoken som ett tidstecken och säger detta evangelium om riket ska bli predikat i hela världen till ett vittnesbörd för alla folk. Sedan ska änden komma. Jag måste säga för egen del så har jag upplevt det här året med coronapandemin som bröt ut i mars månad och plötsligt så parkeras flygplanen på backen och kyrkor stängs ned och ja, kanske halva jordens befolkning befinner sig mer eller mindre i nästan ett chocktillstånd genom coronapandemins effekter. Jag känner för min del att det är något utav ändetidens vinda som blåser med detta som sker. Och Jesus han säger så här, verkan medan dagen vara, natten kommer, natten kommer, då ingen kan verka. Plötsligt här nu, genom ett tekniskt problem, stängdes tv-rutan ner. Men tänk om det skulle komma en sån tid att inte evangelium får predikas på tv längre. Och plötsligt så släcks rutorna och det är omöjligt att verka som vi har verkat tidigare. Jag vill bara säga så här att det som sker i den här tiden bär en del av ändetidens prägel. Även i Trosgnistans mission har vi känt att det har kommit så nära när till exempel banker som vi arbetat med i 50 års tid har meddelat att nej, nu ska vi stänga möjligheten att skicka ut pengar till flera utav de här länderna som vi arbetar med. Vi har fått ta nya bankkontakter för att ordna de här vägarna så att vi fortsatt säkert kan skicka ut. Tidigare var det nästan så de kom och var stolta över att ha Trosgnistan såsom en kund.
Men det är genom kontrollsystem, det är genom förändringar i banksystemen, så plötsligt lever vi i en väldigt skakig värld. Och bara för någon vecka sedan så fick vi ett meddelande från ett av våra stora samarbetsländer där ledaren meddelade att nu har regeringen beslutat att alla banker i det här landet som jobbar med kyrkliga organisationer och NGO, frivilliga organisationer, deras konto ska stängas ned och det ska flyttas till en ny bank i huvudstaden där regeringen har total kontroll över det som sker. Och det skulle implementeras nu i oktober månad. Vi var skakade, vi bad till Gud och så plötsligt någon dag efteråt, någon vecka efteråt får vi detta beskedet att de skjuter upp det här beslutet till mars månad. Vi har möjlighet idag att skicka till alla länder där vi arbetar. Men vi känner ändetidens vinda blåsa över det som sker. Och Jesus sa, verka medan dagen vara, natten kommer då ingen kan verka. Vi tror på en stor skördetid i den här tiden. Och det som du fick uppleva i din ande, Beje, för Sverige. Och som vi tror utöver världen där vi arbetar. Vi har ju fått sett under den här tiden, bara i Trosgnistans mission, kanske 4000 församlingar växa fram med nästan 400 000 medlemmar. Nästan varje år får vi döpa 20-25 000 nyfrälsta. I det här programmet vädjar vi om hjälp till Trosgnistans evangelisationsarbete. Och hela det här programmet har egentligen handlat om evangeliets kraft. Och vi säger med Paulus, vi skäms inte för evangelium. Det är en Guds kraft till frälsning. Bejo och jag, vi planerar många nu kampanjer tillsammans. Och ibland så åker jag själv. Jag kommer åka bara om några veckor nu till Tanzania och ha väckelsekampanjer och pastorskonferenser. Vi klarar det inte utan din hjälp. Vi har någonting som när vi började samarbeta, vi kallar det tillsammans för skörden. Vi har köpt in en lastbil förra året. Nu vill vi hjälpa infödda evangelister att bruka detta skörderedskap till kampanjer över Östafrika. Vi fortsätter åka ut. Vi hjälper dem också med hjälpmedel, ibland ljudutrustning, och utrustar dem så de kan fortsätta evangelisationsarbetet. Vi behöver en mirakelinsamling ikväll. Den nytillträdda pingsledaren i Norge, Öysten Järme, han sa till mig när vi samtalade, så sa han, Göran, det är en märklig tid vi lever i. Idag är det många människor som har mera nöd för miljön och rädda tigrarna än att rädda själar. Jag tror inte en kristen på något sätt skulle känna sig ointresserad varken av miljön eller tigrarna. Men vad hjälper den människa om hon vinner hela världen men förlorar sin själ? Därför vill vi be dig idag. Du ser vårt Swiss-nummer nu på tv-skärmen. Det är 9007-37-8. Och du har också bankgironumret. Du har också vårt telefonnummer på displayen och du kan ta kontakt med oss nu och tala om du vill bli fadde i Tillsammans för skörden för att ge evangelium varje månad ut till världen. Vi har ju också pastorskonferenser. Jag tänker på nu i coronatiden hur de har haft det så tufft. Och de längtar nu att få komma till våra pastorskonferenser. Ibland ber jag, har vi sett att de har gått i dagar. De har inte haft bil, inte cykel. De har gått i dagar. Och så ger vi dem kärleksmåltider och utrustar dem. Det här kostar pengar. Och jag tänkte säga så här. Berger, han har en bok som kanske ni inte har som heter Tidsålderns avslutning. Jag har en bok som jag skrev som ung evangelist. Elden brann i mitt hjärta och jag skrev Undrens Gud lever. Jag har en kartong kvar och jag tänkte jag ska inte sälja den. Jag ska ha den för något syfte. Och nu upplevde jag inför den här kvällen att alla ni som kan ge 1000 kronor till vårt evangelisationsarbete och missionsarbete, ni ska få de här två böckerna. Men jag har en utmaning till. Jag har ju en bönesjal här. Och den här bönesjalen,
Jag har beställt flera stycken bönesjalar. Och det är ju så. Det här är ett judiskt klädesplagg som talas om i Moseböckerna, som påminner om det förbund som vi har med levande Gud. Och den påminner om psalm 91. Den som sitter under den högstes beskärm, vilar under den allsmäktige skugga. Det tänker man på när man har bönesjalen. Ibland har jag haft den när jag har predikat. Och ibland har folk kommit och rört vid hörntofsen i ett möte, Birger. Var det en kvinna som gjorde det? Hon blev helad ifrån 3 sjukdomar på en gång. Inte att det är någon mystisk kraft i den här. Men precis som när vi ber för bönedukar, så kan Gud välsigna också när de har rör vid en sån här bönesjal. Och jag tänkte säga så här. Du som vill ge en större gåva till det här arbetet. Du som kan ge 5000 kronor eller uppåt. Vi ska skicka en bönesjal till dig och vi kommer att be för den. Att den ska få vara laddad med Guds kraft på samma sätt som när vi ber för böneduka. Du har vårt nummer i rutan och vi behöver ett ekonomiskt mirakel också för missions- och evangelisationsarbetet. Att ge livets bröd till en hungrande värld. Så kära missionsvän som är med och följer oss, ring till oss. Swissa in en gåva, det du känner. Kan du inte ge 1000 kronor, så ge det du kan. Men alla som kan ge 1000 kronor kommer vi att skicka de här böckerna till. Och kan du ge 5000 kronor eller mer, så ska vi skicka en bönesjal till dig. Och likadant, om du vill bli fadde, en månadsgivare för detta, skriv då i Swissen eller bankgirot. Du kanske ger 500, du kanske ger 1000 ikväll. Men så kan du skriva också att månadsgivare, 50 kronor i månaden eller 100 kronor. Då vet vi att du blir fadde för att ge evangelium till vår värld. Birger, vi har stått tillsammans i så många kampanjer. Jag skulle vilja att du ber för den här insamlingen nu. Det vill jag väldigt gärna göra. Men jag vill ändå understryka först detta oerhört viktiga, att ge människor evangelium. Glädjens budskap. Och efter att jag har hört Görans brinnande offertal, så kan jag bara understryka att vi behöver idag få uppleva ett mirakeloffer. Och jag vill be om ett mirakeloffer, därför att det hastar. Tidsåldern håller på att avslutas och vi har få arbetsdagar kvar. Låt oss göra det bästa av de dagarna. Fader, i Jesu namn så tackar jag dig att vi får vara med i ditt rikes tjänst. Tack att du har kallat oss var och en att tjäna dig. Nu ber jag för de människor som vill vara med och skänka gåvor till att människor ska bli frälsta. Herre, vi samlar inte in för vår egen skull. Vi samlar in för att världen ska uppleva förvandling. För att tusentals människor ska bli frälsta och befriade ut ur Satans garn. Herre, vi ber att alla de som nu öppnar sitt hjärta och öppnar sin plånbok och sänder en gåva. Jag ber att du ska välsigna dem på ett alldeles speciellt sätt. Jag tackar dig, Herre, för ett mirakeloffer för tillsammans för skörden. Jag prisar dig för många, många nya månadsgivare. I Jesu namn, hjälp oss, Herre, att vi tar tiden på allvar. Det är kort tid kvar. Hjälp oss att inte slumra under den tid som är kvar, utan vara vakna och förstå att det hastar. I Jesu namn. Amen. Amen, amen. Du som vill vara med och ge nu,
Du har alltså fortfarande på displayen, och jag ber att våra tekniker låter den här ligga kvar en stund på displayen även sedan Elinor strax ska sjunga. Du kan alltså swissa in din gåva nu, du kan göra det på bankgiro, och vill du vara månadsgivare kan du skriva efteråt 50 kronor eller 100 kronor i månaden. Du kommer få uppdaterade rapporter. Alla som kan ge 5 000 eller mer får en bönesjal, 1 000 kronor, och vi kommer skicka som ett tack de här böckerna till dig. Du kan ringa också, och våra telefonister väntar på ditt samtal. Tack för att ni är med oss. Gud välsigna er tillsammans för skörden. Amen. Varsågod Elinor. Tack. Team. Fantastiskt här vad de sjunger hela kvällen. Jättefint.
När det gäller bibelfrågorna, jag kan väl säga det innan jag tar bibelfrågorna här, att det går fortfarande jättebra att sända in sitt böneämne. Du sänder det på mail helst, och då är det bbe@trosgnistan.se. Vi ska få lyssna till Kevin David här om en liten stund, som ska ge sitt budskap, och så ska vi ta en stund i förbön. Vi kommer ikväll, på grund av problemen vi har haft, att inte ringa upp vinnarna, men jag ska ändå ge svaren på bibelfrågan, och hoppas att det har varit så många här som bara rasat in svar på de här bibelfrågorna, så det visar ju också att vi har många tittare med oss som också är intresserade av bibelfrågorna. Och vi har ett helt bokpaket här med CD-skivor som vi ska skicka till 3 stycken vinnare. Men vi ringer inte upp någon ikväll, det får vänta till nästa gång. Den första frågan som vi ställde, den var: hur kan vi med säkerhet utifrån Bibeln säga att Petrus var gift? Ja, men det står ju att Jesus kom in i hemmet och botade Petrus svärmor. Men det finns ju faktiskt också ett annat bibelställe, för Paulus talar om när de kritiserade honom för att han hade ett team med sig när han var ute och predikade. Bland annat var det kvinnor med, och då säger Paulus: varför skulle inte vi få ha systrar med som hjälper oss när Petrus har sin hustru med, och så vidare. Så att, men Petrus svärmor, det var vad de allra flesta hade svarat. Den lärjungen eller aposteln som Jesus fann under fikonträdet, som han sa, den är en sann israelit i vilken icke finnes något svek. Det är Natanael, som också heter Bartolomeus, bland de som räknas upp som apostlarna. De flesta anser att det är samma person. Och de allra flesta har svarat rätt på den frågan. De två apostlarna som hade en far som hette Zebedeus, där var det faktiskt lite olika svar, för det var någon som sa Petrus och Andreas. De var ju också bröder. Men det är Jakob och Johannes som är det rätta svaret. På den första frågan så vill vi säga ett stort grattis till Lilian Einarsson. Grattis, du blev vinnaren på dragningen på den första frågan, och du får det här paketet. På den andra frågan så var det Miriam Blom som blev dragen som vinnare. Och flera av er har ju varit med och svarat på alla frågorna, men på just den frågan drogs du som vinnare. Miriam Blom, jättegrattis, du kommer inom några dagar att få det här paketet. Och sist men icke minst, när det gäller Zebedeus söner, så säger vi grattis till Marie L. Sonesson från Bräkne-Håby. Grattis, du svarade rätt på den frågan. Och utav de hundratals som har skickat in sina svar, så blev just du vinnaren på den frågan. Nu över till Kevin David. Nu får du ge det Gud har lagt på ditt hjärta. Varsågod. Amen. Jag tänkte dela ett litet Guds ord här idag. Och det är så att när man läser i Apostlagärningarna 17, så kan man läsa om hur Paulus och Silas tar sig till Thessalonika. Och de är inte där en så lång tid, utan de var där cirka 2-3 veckor. Och under den här korta tiden så kan man läsa om hur folk blev frälsta och folk blev berörda. För att under den här korta tiden så lyckades de att plantera en församling. Men det som hände därefter var att Paulus och Silas var tvungna att fly vidare på annat håll och fortsätta predika evangeliet på annat håll på grund av förföljelse. Det var så att det var judar som inte kände Jesus, som blev avundsjuka över att folk blev frälsta, att folk blev konverterade och blev kristna och lärjungar till Jesus, helt enkelt. Så det var en förföljelse som ägde rum som gjorde att Paulus och Silas var tvungna att gå vidare. Men trots det så var det en församling som hade lyckats startas under den här korta tiden, mellan 2-3 veckor. Och man kan ställa sig frågan, hur blev det ett sådant genombrott under den här korta tiden? Att de, på den tiden de var där, så blev folk frälsta, de kunde starta upp en församling. Och då så kan man läsa vad
Paulus, han skriver ett brev till de kristna i Thessalonike. Och då kan man läsa så här i första Thessalonikebrevet kapitel 1, vers 5. Då skriver Paulus så här: "Ty vårt evangelium kom till er inte bara i ord utan i kraft och i den heliga ande. Och det gav en full visshet." Så det som hände var att han sa att vårt evangelium, det kom inte bara i ord. Det var inte bara ord, utan det var i kraft och i den heliga ande. Och det gav en fullständig visshet. Folk blev fullständigt överbevisade. Och det som hände där och då var att folk blev kristna och de kunde starta upp en församling. Och jag tror att det här är någonting som vi ska ta med oss även i dagens tid. Att predika evangelium med ord, men också en demonstration av Guds kraft och i den heliga ande. Prisat vare Herrens namn. Och jag tänkte dela ett vittnesbörd och en händelse som ägde rum faktiskt under förra året här. Så var det så att jag kom till kyrkan en söndag och en pastor i församlingen som heter Göran Oskarsson, en riktigt härlig broder, hade ett dopsamtal. Där det var någon från Söderhamn som hade kommit till våra församling, för han hade en gemensam vän här och han skulle låta sig döpa. Så han hade dopsamtal med Göran och han berättade om hur hans resa till varför han nu ville döpas. Och han berättade om en händelse som hade ägt rum långt innan 2015. Alltså det här var 2019. Och han berättade om en händelse som hade ägt rum 2015. Och då sa han att han hade varit på McDonald's i Sandviken som låg, det ligger alldeles strax in till Gävle. Och när han hade varit där i Sandviken så hade han haltat för att han hade skadat benet och han hade haltat där inne på McDonald's. Och då berättade han om att det var en man som hade gått fram till honom och frågat om han fick be för honom. Och han hade tillåtit det, så den här personen hade bett för honom. Han hade blivit fullständigt hela där på McDonald's. Och han hade fått hört om Jesus och personen hade vittnat för honom om Jesus. Och i alla fall så började han berättade om det som hade hänt för Göran. Och jag kom dit och när han fick se mig, det här var alltså 2019, när han fick se mig, då sa han så här: "Men det var ju han! Det var han som bad för mig 2015. Och nu så stod han där och skulle döpa sig 2019. Alltså jag kommer inte själv ihåg den här situationen om jag ska vara helt ärlig. Men jag hade varit där på McDonald's, sett han halta, gått fram, bett för honom, vittnat om Jesus. Och flera år senare, 2019, så hade han bestämt sig för att ta steget fullt ut och låta sig döpas till Kristus. Prisat vara Herrens underbara namn. Och vet du vad? Det är ingenting speciellt med mig. Det är ingenting märkbart med mig. Utan jag tror att Herren söker efter människor som säger: "Herre, här är jag. Använd mig. Kosta vad det kostar vill. Jag vill bli använd av dig." Och det är det enda som Herren behöver. Människor som säger: "Använd mig. Jag vill bli använd av dig. Jag vill bli använd av dig." Halleluja, prisat vare Herrens namn. Och nu så kommer vi gå in i bön här. När vi kommer att tillbringa tid att be för böneämnen som har kommit hit idag. Amen. Amen, amen. Underbart alltså. Vilket trostärkande budskap som Kevin har gett oss. Och Kevin, du är välkommen att smyga in här. Jajamän, här kommer han, så sitter vi här tillsammans. Vi tackar än en gång Kanal 10 för att ge oss utökad sändningstid så att vi på det sättet kunde få med också det här starka budskapet som Kevin har och även nu be tillsammans med det här. Det har kommit in väldigt många bönämnen och är det så att du fortsatt vill någon som kanske inte har skickat den, så skicka till be
e@trosgnistan.se. Det har också gått och ringt till vårt telefonnummer 02 78 130 10, eller det nummer som finns på displayen, så skickar de över det som ett e-mail till oss. Men vi har fått in väldigt många allvarliga bönämnen här. Och du kan börja här, Beje, och be för en som heter Per Görgensson som har allvarlig cancer. Läkarna har sagt att han har kanske bara ett halvår kvar att leva. Här behövs ett mirakel. Fader, jag ber dig för denna man med denna svåra cancer. Herre, jag har sett dig göra sådana under när det gäller cancersjuka. Och nu tror vi att du kan hjälpa den här mannen. Vi vädjar till dig, Herre, att låta helande kraft gå till hans hela varelse. Varje cell i hans kropp, låt det bli vidrörd av himmelskraft och helande. I Jesu namn rör vi honom. Tack att du hör våra böner, och tack att du har sagt att alla dina löften har i dig fått sitt ja och också sitt amen. Halleluja. Därför tror vi att du ska göra ett mirakel. Amen. Amen. Och Kevin, kan du be för en kvinna som heter Ingrid? Hon önskar förbön för alla sina krämpor, diabetes, högt blodtryck, förmaksflimmer, astma, tinnitus. Och så skriver hon så här: jag är 75 år, men jag vill leva ett tag till. Och jag är rädd för corona. Mina barnbarn behöver mig. Tack på förhand. Ingrid. Amen. Vet du vad, Ingrid? Vi ska be för dig just nu. Jesus älskar dig och han har betalat priset så att du ska slippa lida i alla dessa krämpor. Så Fader, vi bara tackar dig just nu i Jesu namn. Herre, tack för korset och tack för seger som redan har ägt rum för över 2000 år sedan. Så i kraft av den seger just nu så bara talar vi liv in i hennes kropp just nu i Jesu namn. All svaghet i kropp från topp av huvudet till slut av tårna, lämna just nu i Jesu namn. Var fri, var hel, var helad i Jesu namn just nu. Och jag bara tackar dig också för den högstes. Tack för ditt gudomliga beskydd över hennes liv. Att hon inte behöver leva i en rädsla på grund av farsoter. Utan jag tackar dig som det står att även om 1000 faller vid våran vänstra sida, ja, 10 000 vid våran högra sida, så skall det inte drabba oss. Så jag bara tackar dig i Jesu namn, Herre, för att du skyddar och bevarar i Jesu namn. Och kan jag få be även för tillbönämnen som jag fått här göra, och det är för en som heter Mona Borg som faktiskt är med i Korskyrkan, som vädjade om förbön, som en kota som har brustit i ryggen. Och jag bara tackar dig för Mona Borg just nu i Jesu namn. Tack, Jesus. Tack helige Ande, du är allstädes närvarande. Tack att du rör vid henne just nu i Jesu namn. Jag befaller denna kota just nu att vara helad i Jesu namn just nu. Jag befaller varje kota att komma på rätt plats just nu. Allt som sitter i kläm, släpp just nu i Jesu namn. Alla nerver och muskler och allt runt omkring just nu, var helat i Jesu namn. Tack för full rörlighet och full funktionalitet. Jag skulle uppmana dig, Mona, testa rör lite grann på ryggen. Jag tror att den helige Ande rör vid dig just nu. Han älskar dig. Halleluja. Amen. David, det är så att vår bro, Anders Duveskog, han har sån verk i sina axlar. Så att jag vill att du ber, och så ber du också för Anneli som önskar förbön för sin mamma som har oerhört besvär med yrsel. Så ber för Anders och Anneli. Då så ber jag för dig, Anders, vår älskade bror som har lidit av värk. Jesus står där, han var smärtornas man, väl förtrogen med krankhet. Anneli, vi ber det också för dig. Vi lägger in för Jesus. Jag vill också rikta mig till alla er som har skickat in bönämnen här ikväll. Vi kommer inte kunna läsa upp alla bönämnen, men där ni finns nu, om ni följer oss fortsatt i programmet, lägg gärna handen på det sjuka stället. Så ska vi tillsammans be för
er alla och tro att Gud rör vid er. Vi kan inte göra det, men vi ber till himmelens Gud i Jesu namn. Ni ska få uppleva hälsa och krafter. Tack Jesus att du är med oss just nu. Tack för att du ser Anders, du ser Anneli. Du ser också alla de övriga som har skrivit in eller ringt in sina bönämnen här. Tack Jesus för att du är miraklernas Gud. Herre, jag ber för alla de som sitter där hemma nu, som har hört av sig under kvällen, som har lagt sin hand på sin kropp. Herre, du vet var de finns runt om i vårt land eller i grannländerna. Jag ber dig i Jesu namn. Låt det ske många mirakel runt om, överallt. Inte därför att vi är här, men för att du är här Jesus. Och där du räcker ut dina såmärkta händer. I Jesu Kristi namn så meddelar vi hälsa och mirakler. Inte på grund av oss, men på grund av vad Jesus har gjort på Golgata. I Jesu namn, ta emot hälsa. Amen. Amen. Vi fortsätter. Det är så många bönämnen som har kommit in. Men jag får en sån stark känsla att det är någon av er som tittar här som inte har frid med Gud. Och jag tror det är så här att du har slagit på tvn, gått in på kanal 10. För du kan inte släppa de banden som du ändå har till kristen tro. Du har varit med på den vägen tidigare i ditt liv, men så har åren gått. Men ofta så går du in här och ser på kanal 10 och det är någonting som väcks till liv. Men du har ändå inte tagit det där beslutet där du har bestämt dig för att återvända till fadershuset och lämna ditt liv i Guds hand på nytt igen. Jag tror du finns här och jag vill gärna be för dig. Och sen när jag har bett din bön så ska jag leda dig i frälsningens bön. Och jag tror det är många som ser oss just nu som inte har den där frälsningsvissheten. Men du är nyfiken på det kristna budskapet och därför är du med här på kanal 10. Men du blir frälst ikväll och du har hört vad Jesus gör och han kan göra det i ditt liv också. Lägg din hand på ditt hjärta så här. Himmelske Fader, jag tackar dig att du går rätt igenom tv-rutan runt om i hela vårt land, i Sverige och andra länder där de ser programmet. Och jag tackar dig att du ikväll har kallat människor till frälsning. Och jag ber för den där mannen som kämpar med sitt avgörande. Men tack i Jesu namn så får han släppa all feghet och människofruktan och besluta sig för att komma tillbaka till dig nu. Gud välsigna dig i denna handling. Och jag ber för varje man och kvinna i Jesu namn som tar detta beslutet nu och de får uppleva på nytt födelsens sunde. Och tack Jesus att du ger en andra chans i livet. Tänk inte så här, ja men jag har sabbat så mycket. Det har liksom, vill Gud verkligen, han älskar dig. Och han är redo att ta emot dig både andra och tredje gången. Men nu låter du han fylla dig med sin kraft så att du går stadigt med honom. Nu ber vi tillsammans. Och ni kan för att hjälpa dem här nu bedja efter mig. Himmelske Fader, himmelske Fader, jag kommer till dig. Jag kommer till dig. Jag ber dig. Jag ber dig. Förlåt mig. Förlåt mig. Alla mina synder. Alla mina synder. Ikväll har jag beslutat. Ikväll har jag beslutat att komma tillbaka till dig. Att komma tillbaka till dig. Tack att du tar emot mig. Tack att du tar emot mig. Och nu bekänner jag. Och nu bekänner jag att Jesus Kristus. Att Jesus Kristus är min frälsare. Är min frälsare. Och min Herre. Och min Herre. Amen. Amen. Nu ska vi göra så här att vi lägger våra händer här. Det är väldigt många med cancer som har skrivit här ikväll. Det är människor med yrsel. Det är en som ber för sina adoptivbarn. Och det är värk och det är kronisk värk och det är problem med magen och det är problem med ledgångsreumatism och hörsel. Men vi lägger våra händer. Här finns ju de här bönämnena nu. Och be eller Kevin, ni kan leda oss i bön. Halleluja Fader, vi bara tackar dig just nu här. Vi bara lyfter upp alla dessa människor som brottas med cancer just nu här. Jag bara tackar dig att du har ditt namn som är över alla andra namn här. Ditt namn är över cancer i Jesu namn här. Så i Jesu namn just nu
att denna ande av död och cancer ska lämna dessa kroppar. Amen. Just nu i Jesu namn. Vi bara välsignar. Vi talar liv in i dessa kroppar. Tack, just nu i Jesu namn. Tack för vändning. En vändpunkt i Jesu Kristi namn, Herre. Halleluja. Amen. Men vet att du lägger dina mäktiga händer. Herre, tack att du möter alla dessa som drabbas av cancer, av värk, av hjärtfel, av lungproblem och vad det vara må. Herre, jag bara prisa dig för att det finns en fullständigt helande, en underbar kraft som verkar. Och nu ber jag alldeles särskilt, Herre, sänd dina änglar till sjukbädd efter sjukbädd. Kom i den där familjen som jag upplever så starkt i min ande, som är samlade omkring en säng för att ta farväl av en när och kär vän. Herre, tack att du kommer med liv och kraft och underbar förnyelse. Tack att det börjar leva på mitt igen. Halleluja. Och jag proklamerar liv istället för död. Jag proklamerar seger istället för nederlag. I Jesu namn. Amen. Amen, amen, amen. Ja, tiden går ju alldeles för fort, men tack för att vi fick utökad tid. Det är bara drygt en minut kvar. Men du som har upplevt Gud ikväll, du som har upplevt när du har lyssnat här, när du har kanske fått förbön, Gud har gjort någonting i ditt liv, du vill berätta vad Gud har gjort. Du kan använda den här e-mailen b@trosgnistan.se, eller så får du också ringa till vårt kontor 0278 130 10 så vi får stå i kontakt med dig. Jag vill också säga här ett jättetack till alla er som har skickat in svar på bibelfrågor, som har skickat in bönämnen, hört av sig, och ni som har gett till Trosgnistans arbete. Och så ett jättetack till hela detta team, våra telefonister, både nere i Älmhult och här uppe. Och ljudtekniker, kameratekniker, projektortekniker och Henrik som är lite utav chef för allt det tekniska här. Alla ni som har hjälpt till, vi klarar oss inte utan detta fantastiska teamarbete. Och tack Kevin och Beje och Elinor, fantastiskt, och my dear brother David. Thank you. God bless you. Amen. Amen. Ja, bara några sekunder kvar. Tack ska ni ha. Gud välsigne er, och vi ses igen.